Vamos,
Вот.
Edwin, daar hy te, Edwin! Edwin, daar hy te! Hey, where is the side? Hey! Back there, front! Stick! Stick, Viva Victor!
Go, go, go!
Bro, Victor! Abi, vrid upp huvudet, så jävla bra, Abi! Abi! Nu kan vi hålla, snabbare, snabbare! Snabbare, högre tempo, hårdare pass! Det är inte så många tärnor. Jag vet att Mäcken har en hård press. Du måste stå bollen tidigare, Mäcken! Hitta, gå, gå, va! Hitta, upp! Här, lille streck! Här, lille streck på rätt sidan! Jaja, Sätt!